Hejsan! Idag befinner jag mig i Eidsbygarden och jag tänkte bege mig upp mot Slättmarkspiggen och Slättmarkskampen. Och eventuellt så tar jag även Galdebergstinden. Slättmarkspiggen är som namnet antyder en spetsig topp som ligger i de östra delarna av Gändealperna, mellan Jändeby och Eidsbygarden. För att ta sig till Slättmarkspiggen följer man bygdens norra kust österut innan man viker av norrut och följer leden mot Jändeby. Och då hittar man Slättmarkspiggen på sin högra sida. Lättaste vägen upp på Slättmarkspiggen är via Slättmarkskampen, och det är dit jag är på väg just nu. Vinden blåste hårt på Slättmarkskampen och dimman låg stundvis tung över topparna. Det var kallt och det var kargt. Men detta är inte mitt mål. För att ta mig vidare mot Slättmarkspiggen krävs det att man tar sig förbi ett krux, en brant bergvägg. Men det finns en väg, fast den kräver lite klättring. Om man rundar stupet till höger kan man traversera sig bort till andra ändan. Sen är man i princip nere. Och resan mot Slättmarkspiggen, den kan fortsätta. Slättmarkspiggens topp är spetsig och platån på toppen är liten. Jag satt där och blickade ut över de böljande molnen och såg de branta stupen runt omkring mig. En känsla av utsatthet grävde sig djupt under min hud. En vacker dag hade det varit en härlig upplevelse att bara vara här. Nu kände jag mig ganska snabbt nöjd. Slättmarkspiggen är helt klart en cool topp. Men nu är det dags för mig att bege mig hemåt igen. Ja, nu sitter jag här på väg ner från Slättmarkspiggen. Jag hittade ett ställe här där det var lite lä för en gångs skull.
Så det var skönt. Och nu brassar solen på lite. Det var inte mycket till utsikt där uppe tyvärr. Jag hade gärna velat komma hit en dag när det var fint väder. När det bara var blå himmel. För jag tror att det hade varit mäktigt. Men man får ta det man får. Och ja, nu ska jag bara ner igen. Jag har ett krux kvar. Det ser lite svårt ut härifrån. Och ta sig ner. Jag ska upp på campen igen. Och det är ju en bergväg här som jag ska forcera. Men nu spricker det faktiskt upp lite här. Och solen börjar visa sig. Det är synd att jag redan har kommit ner. Tiden har börjat rinna iväg och jag funderar lite på om jag skulle dra vidare till Galdebergstinden eller inte. Men sen tänkte jag, vad ska jag annars göra idag om jag inte springer upp dit? Om jag sparar det en annan gång så kommer det ta 4 timmar också att ta sig dit och tillbaka. Och nu kanske det tar 2 extra timmar. Jag känner mig pigg och fräsch, så vi kör! Det var ganska lätt att ta sig ner för det var snöfält nästan hela vägen ner, så att det är ganska smidigt. Det är jobbigt på den här stenen och ta sig ner. Jag är inte nere vid sjön än, men jag är nere en bra bit. Utsikten var ju fin från toppen, men det blåste nog djävulskt där uppe. Nu ska jag bara ta mig tillbaka till Eidsbygarden och det är väl kanske 7 kilometer kvar någonting. Det har varit en fin dag. Det var lite tråkigt att det var dåligt väder uppe på de första 2 topparna där, men sen har det varit fint.